För lite mer än ett år sedan gjorde jag en video där jag visade lite gameplay från Half-Life Alyx och gav lite köpråd angående VR-headset och gamingdatorer som numera är helt utdaterade eftersom att det inte går att köpa några produkter någonstans. Men det jag inte pratade om i den videon, det var själva storyn i spelet och hur fantastisk jag tyckte att den var. Så nu när det med lite marginal har gått ett helt år sedan spelet kom tänkte jag att det kanske var dags att göra det. Så naturligtvis stor spoilervarning här, men om du redan har spelat spelet eller inte har något intresse alls vad gör det, så titta gärna vidare. Direkt när jag hade spelat klart spelet skrev jag ner mina tankar, vilket blev ungefär 6 A4-sidor. Så jag baserar den här videon i stor grad på den lilla uppsatsen, vilket förhoppningsvis gör att mina åsikter inte är så påverkade av andra omdömen jag har hört, trots att den här videon kommer ju långt efter att spelet släpptes. Men först, lite bakgrund. Handlingen i Half-Life och Half-Life 2 är någorlunda separerad, men med en viktig länk. G-Man. Half-Life 1 från 1998 utspelar sig på den märkliga forskningsbasen Black Mesa i New Mexico, som drabbas av en invasion av märkliga aliens. I slutet av spelet, när huvudkaraktären Gordon Freeman har slagits klart med alla aliens, så blir han placerad i förvar av G-Man, redo att användas när han skulle behövas. Mycket konstigt. I Half-Life 2 från 2004 har jorden invaderats av Combine som lyckats ta sig hit genom en interdimensionell portal skapad av konsekvenserna från första spelet. Hur det hänger ihop är ganska krångligt och förklaras bara nästan i spelet, men hur som helst. Tvåan går ut på att störta den regimen tillsammans med Alyx, som är spelets mest framträdande sidokaraktär. Men även några andra karaktärer, däribland Alyx pappa som heter Eli. Spelet slutar med något av en cliffhanger där Combines ledare har besegrats men deras bas håller på att sprängas. Och just då kommer G-Man återigen och fryser tiden och hämtar Gordon för att placera i säkert förvar till nästa spel. Valve tillkännagav sen att de skulle släppa 3 kortare episoder för att berätta historien om vad som hände med Combine efter Half-Life 2. Episod 1, som kom 2006, bryter traditionen med att G-Man bara plockar fram Gordon i början av spelet. Istället inleds episod 1 precis där Half-Life 2 slutar med att en samling Vortigons motar bort G-Man och själva räddar Gordon och Alyx från explosionen. We'll see about that. Och det var här som Half-Life verkligen blev intressant för mig på ett djupare sätt än bara ett bra pang-pang-spel. För det var uppenbart att författarna hade en större plan för vad den övergripande berättelsen var på väg. I episod 1 stängs Combine-portalen till deras hemvärld så att alla Combine som var kvar på jorden är fast. Gordon och Alyx lyckas hitta ett hemligt Combine-meddelande och flyr ut ur stan som exploderar. I episod 2 reser de vidare för att leverera det hemliga meddelandet till Alyx pappa i deras lilla rebellbas. Men på vägen dit blir Alyx skadad och behöver få vård av några Vortigons. När de är upptagna passar G-Man på att titta in och ge ett litet meddelande till den medvetslösa Alyx. When you see your father, relay these words. Prepare for unforeseen consequences. Riktigt creepy snubbe, ja. Men Alyx vaknar till liv och de lyckas ta sig till rebellbasen och väl där avkodar de Combine-meddelandet som visar sig innehålla koordinater till Borealis, ett skepp skickat på en expedition av Aperture Science, som ju är forskningslaboratoriet från Portal. Om ni har spelat Portal vet ni att Aperture Science inte alltid lyckades hålla sin artificiella intelligens på en ofarlig nivå. Så det görs upp en plan för att leta upp den här båten och förstöra den innan Combine kan göra någonting dåligt med den. Eli får dessutom meddelandet från G-Man via Alyx och blir mycket överraskad. Dad, prepare for unforeseen consequences. What did you say? Dad! Actually, Alyx, would you mind getting me a cup of tea? Thank you, baby.
Now he's using my little girl, putting words in her mouth. Gordon, there's so much I need to tell you. Nu börjar ju hända saker. Det ser verkligen ut som att de kommer börja förklara lite av mytologin bakom G-Man i episod 3, eller hur? Men innan Gordon och Alex kan gå ombord på helikoptern blir basen dock anfallen av Combine. Vilket leder till slutet på episod 2 och antagligen den mest berömda cliffhangern i spelhistorien. Oh no. Dad! Gordon! Help! Listen to me. Destroy that ship. Whatever it takes. Destroy it. Don't! Dad! Oh, God. Dad! Dad! Dad, please! Dad! Oh, my God! No! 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 Oh, my God! Dad! No! Don't leave me! Och efter det där kom alltså inget nytt Half-Life-spel ut på 12 år. Ja. Så vad hände egentligen? Det skulle bli en trilogi av episoder. Gissningsvis skulle den sista episoden gå ut på att de åkte till Borealis, förstörde vapnet, såg till att Combines närvaro på jorden helt avslutades. G-Mans mytologi skulle kanske utökas på något sätt innan han slutligen la Gordon i förvar igen inför ett framtida Half-Life 3. Enkelt. Men så blev det inte. Den sista referensen till episod 3 finns i Portal 2 där det går att hitta en livboj från Borealis. Just det, en viktig detalj som jag inte har pratat om hittills. Half-Life 1 och 2 skrevs av science fiction-författaren Mark Laidlaw. De flesta tror väl att hans insats är en stor anledning till att spelen blev så ikoniska som de blev. I episoderna hade han också hjälp av Chet Faliszek och Eric Wolpaw. Faliszek och Wolpaw skrev för övrigt också Portal och Portal 2 i det senare fallet tillsammans med Jay Pinkerton. Men 2016 lämnade Mark Laidlaw Valve. Det var väl lite spiken i kistan för att episod 3 någonsin skulle komma ut. 2017 slutade även Eric Wolpaw, Chet Faliszek och Jay Pinkerton inom loppet av 6 månader. Exakt varför har jag ingen aning om, men man kan väl ana att de inte var helt nöjda med att bara skriva lore till Dota. Men några månader senare hände något extremt oväntat. Mark Laidlaw publicerade en bloggpost med namnet Epistle 3. Den innehöll hela berättelsen som skulle passat in i episod 3, men med alla namn utbytta till någonting annat. Gordon Freeman heter till exempel Gertrude Fremont. Känslan man får här är väl att även Laidlaw var frustrerad över att Valve aldrig lyckades färdigställa episod 3. Men ändå på något sätt ville att hans vision skulle komma fram. Epistle 3 ledde givetvis genast till att Half-Life-fans över hela världen började arbeta på att bygga episod 3 själva utifrån Laidlaws manus. Det finns åtminstone 2 projekt som fortfarande pågår, Project Borealis och Boreal Alyth. Valve har alltså satt sig i en riktigt jobbig sits när det gäller Half-Life. Om de vill släppa ett nytt spel måste de på något sätt följa upp cliffhangern efter episod 2, men att göra något som konkurrerar med de inofficiella spelen baserade på originalförfattarens Laidlaws egna manus känns extremt riskabelt. Lösningen är något av det mest geniala jag har sett i ett spel. Half-Life Alyx konkurrerar inte med Epistle 3 eftersom att det inte är en uppföljare till episod 2. Det är istället en prequel till Half-Life 2. Men det är inte bara en prequel. Extra spoiler alert igen. Jag anade att det skulle vara någonting mer redan innan det släpptes eftersom Valve ändå rekommenderade att du spelade episod 1 och 2 innan du spelade Half-Life Alyx. Och anledningen till det var väldigt tydlig direkt när du startar spelet. Japp, de spoilade förra spelet direkt. Så man kan hoppas att de flesta faktiskt hade spelat det. Det är svårt att se här eftersom att jag har ett VR-headset på mig, men jag blev mycket exalterad när jag såg det här första gången. Eftersom det antyder att de på något sätt kommer att adressera episod 2. Tidigt i Half-Life Alyx blir Eli tillfångatagen av Combine igen för att ha saboterat en av deras reaktorer. Alex ger sig ut för att rädda honom och försöker hinna ikapp hans tåg genom att gå igenom en karantänzon fylld med zombies givetvis. Och redan tidigt träffar hon en Vortigern som fortsätter temat att vad som är dåtid och framtid bara är relativt. Oh. Thee
Alex Vance. I would help. I really would, but the Alex Vance is honestly very busy saving her dad. You will not save him. He is dead. What? Or he will be. Is or will be? It is a matter of perspective. But Alex Vance alone cannot prevent his fate. Intressant, eller hur? Hur som helst, Alex lyckas frita sin pappa och de upptäcker samtidigt att Combine ägnar mycket tid åt att skydda ett svävande valv över staden. De tror att det handlar om ett kraftfullt vapen och bestämmer att de måste försöka förstöra det. Större delen av spelet kretsar kring att stänga av olika strömstationer som håller valvet uppe och slutligen ta sig in i valvet. Vid ett tillfälle nära spelets slut tjuvlyssnar Alex på en konversation där någon pratar om vad som finns i valvet. Look, if it's still here when she gets there, he's gone. What in the history of today makes you think you're gonna stop her? Look, this guy we've got in there survived Black Mesa. He raised holy hell and then just disappeared. We finally caught him and you're just gonna let him go again? Move the box! Survived Black Mesa, then disappeared. Eli, they do have a super weapon. God damn it, Russ, they got Gordon Freeman. Oh, wow. När jag först spelade det här antog jag att den här personen som säger det är Dr. Judith Mossman från Half-Life 2. Anledningen till att de inte visar hennes ansikte är förstås att Alex inte ska få veta att hon är spion för Combine förrän i det spelet. Damn her, I don't believe this! Sen dess har jag förstått att det här kan vara en annan karaktär som blev bortklippt från resten av spelet. Men eftersom de har placerat henne så här så att vi bara ser en skugga tror jag ändå att Valves slutgiltiga avsikt var att det skulle vara Mossman. De antar alltså att Gordon Freeman är tillfångatagen i valvet och ändrar snabbt planen från att förstöra vapnet till att rädda honom. Jag som har lite koll på de tidigare Half-Life-spelen förstår ju dock att det här kan inte riktigt stämma. Gordon var ju placerad i förvar av G-Man, inte inlåst i ett valv av Combine. Är det här G-Mans förvaringsgarderob? Varför är den i så fall kontrollerad av Combine? Verkar konstigt. Oavsett det så vet jag ju att Gordon dyker inte upp i City 17 förrän i början av Half-Life 2 om 5 år, så hur kan vi möjligen rädda honom nu? Och mycket riktigt, när vi väl kommer fram till valvet hittar vi inte Gordon där utan någon annan. Nu börjar det likna något, ja. Det var alltså inte Gordon som fake Mossman pratade om. Det var ett missförstånd. Hon pratade om G-Man. Look, this guy we've got in there survived Black Mesa. He raised holy hell and then just disappeared. Vi vet inte mycket om vad G-Man gjorde i Black Mesa, men han var ju där. Och tydligen har Combine lyckats fånga in honom efter händelserna i Half-Life 1. Och nu har vi alltså råkat befria honom istället för Gordon. Oops. Alex verkar också inse vårt misstag och bli mer skeptisk till den kostymklädde mannen. Gordon Freeman? Gordon Freeman. Miss Vance, you wouldn't need all that to imprison Gordon Freeman. So, who are you? Perhaps what I am is not as important as what I can offer you in exchange for coming all this way. What if I could offer you something you don't know you want? Dad? What? Is that me? What is this? What's happening? We are in the future. This is the moment where you watch your father die. Unless... What? Unless what? Unless you were to take matters into your own hands. Release your father
Miss Vance. Good. As a consequence of your action, this entity will continue, and this entity will not. Right. So he's okay, right? He lives. G-Man ger alltså Alex möjligheten att tillsammans ändra framtiden så att Eli överlever. Men efter att de har gjort det bestämmer sig G-Man ändå för att lägga Alex i förvar. Send me home! I'm afraid you misunderstand the situation, Miss Vance. Wait! Hey, wait! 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 Vilket blir rätt förvirrande eftersom det inte stämmer med tidslinjen vi sett från Half-Life 2, där ju Alex är med. Så innebär det att den gamla tidslinjen inte alls finns längre? Nej, det innebär det inte, för efter eftertexterna kommer en mycket intressant extra scen. Warning. Vital signs critical. Seek medical attention. Gordon! Gordon! Wake up, Gordon! She's gone, Gordon. She's gone. Son of a bitch, it has unforeseen consequences. I knew it. When I get my hands on him, I'm gonna kill him. Figure this out. Right now. We got work to do. Den här scenen är en direkt uppföljare på episod 2. Skillnaden är bara att Alex är plötsligt borta. På något sätt kidnappades hon 5 år tidigare, men den har inte fått någon effekt förrän nu. Hur gick det till, undrar du? Inte vet jag. Vi pratar trots allt om en kostymklädd typ som har möjlighet att placera folk i någon sorts oklar förvaringsdimension. Jag är villig att ge spelet lite utrymme för fantasi här. Spelet slutar sen med ett tydligt tecken på att nästa spel kommer att bli en uppföljare från Gordons perspektiv, men i den nya tidslinjen. Förutsättningarna är nu något annorlunda än de var efter att episod 2 släpptes. Nu handlar det inte bara om att hantera alla Combine på jorden, utan även befria Alex från G-Man. Det innebär att Valve kan göra sin egen grej i den nya tidslinjen och totalt ignorera den gamla där de uppenbarligen hade kört fast. Det gör också att amatörprojekten att realisera Epistle 3 också kan fortsätta utan problem, vilket de också gör nu ett år senare. Eftersom de äger rum i originaltidslinjen som Valve inte längre behöver göra någonting med om de inte absolut vill. Så svaret på den här 12 år gamla cliffhangern blev alltså äsch, det var en annan tidslinje, vi ändrade det. Vilket kanske kan tyckas vara otillfredsställande, men jag tyckte att det presenterades på ett väldigt snyggt sätt. Half-Life 2-episoderna är äntligen slut. Anledningen till att den tredje aldrig kom är helt enkelt eftersom att den aldrig ägde rum. Framtiden får väl utvisa om Valve kan lyckas göra en uppföljning på den nya cliffhangern. Men det känns sannolikt att de har tänkt igenom det här beslutet lite mer den här gången. Hoppas jag. Med tanke på hur det gick sist. Men det var allt jag hade att säga om det. Om du aldrig har spelat Half-Life och efter den här videon av någon anledning känner att du borde testa, så rekommenderar jag att börja med Half-Life 2. Spelet är relativt fristående och det är ett riktigt bra spel. Half-Life 1 har inte riktigt åldrats lika väl.